Det är kul man känner för att göra några dumt tricks vid kameran. När jag gick i typ högstadiet hade jag en klasskompis. Han gjorde alltid så här dumt tricks. Då kommer han så här i kameran bara. Och det var ändå ganska snäll. Tidigare hade han gjort ännu mer. Ja. Dumt tricks.